Kommer du med lådorna dina? Ja. Fredrik Skavlan, du ska få med och skrapa några lotter. Tack, det blir spännande. Är det du som har betalt den? Vi måste ju klargöra det här. Jag har ju jobbat med dig i 3 år nu. Mm. Så du, man kan ju säga att du har bekostat en stor ja. Av de här lotterna. Ja, det vet jag tror. Och därför är det på sin plats att du får skrapa. Och vinner vi, då delar vi på vinsten. Avtalet. Du ska få välja 6 lotter. Jag får kallis, nej. Nej. En. Så bra chef får inte vara du. Så jag tar bara de 6 överste. Då är det viktigt för mig att säga att det här är ett lotteri. Det finns många andra också. Även norska alternativ. Jag har chans att vinna 100 000 i månaden i 25 år. Alltså den där koppen var ju suverän. Ja, det är jättebra. Det är det den här är till. 1000, 10 000, 10 000, nej. Har du skrapat trisslott någon gång förut? Nej. 60! Hur då? Där ja, se här ja, 60 kronor. Jättebra. Det är en minut för dig ungefär, nej inte ens det. Det finns mer effektiva måter att tjäna 60 kronor för mig än en trisslodd. 100 000, 10 000, nej. Tror du om den statliga lyckan? Det är bara meningslöst. Gånger 10. Hade det varit 60 så hade det ju det varit... Ja. 600 spänn, 300 till dig. Jag fattar. Men vad tycker du om att jag börjat med det här nu egentligen då? Jag blir mer orolig för ekonomin din. Hvis du ska hålla på med att bruka allt du tjänar. Ja, men det är ju dags att löneförhandla snart igen. Ja, men alltså, det är det. Jag också ser komma nå. 1000. Nej, men det sker ingenting. Nej. Men det blir 30 på var. Det blir en kopp kaffe. En ting. Missa inte säsongavslutningen på fredag. Vad blir det för gäster då? Vi öppnar med Lillbabs. Jag säger inte mer.